Det här, det är min favoritklocka i min samling. Det är en Sjöö Sandström kronograf som jag har fått av min fru. Jag är ett stort fan av Sjöö Sandström och gillar verkligen deras design, och framförallt så är det ju jävligt roligt med ett svenskt märke som är så pass bra. Siri, vad har vi på Sjöö Sandström? Stockholm 1986. Christer Sjöö och Mikael Sandström skapar klockmärket Sjöö och Sandström. Ett klockföretag för tradition och teknik. Kan hantverk och högteknologisk innovation implementeras i en enda klocka? 1997 kommer Krono Lind World Timer UTC. Ett underverk som kombinerar analog elegans, elektronisk briljans och klassisk skandinavisk estetik. Den har aldrig varit på service, så att nu är det dags. Jag tänkte lämna in den på Clockmaster Globen, fältöverstens urmakeri, där Jonas Holmgren håller till. Och ja, vi ska se. Det tar bara 7 minuter att göra en hel service helt enkelt. Nej, det finns en kort version som kommer nu, och sen finns det en lång version. Då drar vi till Globen. Varsågoda. Tjena. Hallå. Vad är det som är fel på den här nu då? Servicedags. Ja. Men då gör vi så att vi tar upp den och undersöker och ser vad som behöver göras. Ja. Tjena Jonas. Tjena. Du, vad härligt att jag får komma hit och lämna min Sjöö Sandström till dig. Den har liksom gått nu 11 år utan service. Jag tänkte det är väl dags. Då är det hög tid. Ja. Jag har garanterat oljor och fetter och sånt där. Kanske inte mår så bra längre, och det är aldrig fel att få en liten genomkörare. Då kommer jag hänga bakom din axel och kolla hur det går till. Det ska bli jävligt spännande. Ja, men då kör vi. Ja, då kör. Jag ser att du har något fint på armen där idag. Omega Speedmaster. Snygg som fan. Jajamensan. Ja, men kör loss då helt enkelt. Då gör vi det. Nu ska jag göra en komplett genomgång på verket. Göra rent att man plockar ner i, inte i atomer kanske, men bra nära. Kolla att allting ser bra ut. Ingenting är förslitet eller något behöver bytas eller sådär.